Hej allihopa och välkomna till mig. Jag hoppas att alla ni hade en riktigt fin midsommarafton igår. Nu tänkte jag testa en Norrlands djup. En bocköl. Så öppna den röd. Kan jag tycka är lite kul. Ta väl öppna här då. Den kostar 15,90 på bolaget. Är en lager skulle man kunna säga. Så tror jag ni ser. Bolaget säger brödig smak. Med sötma, inslag, banan och citrusskal. Det luktar som en typ vanlig ljuslager skulle jag kunna säga. Tar väl och smaka på den här då. Smaka ungefär som Norrlands guld originalet. Har ni inte druckit den här så tycker jag nästan att ni borde testa en burk i alla fall. För jag tyckte den var riktigt god. Det här ölet är, jag läser på burken nu så ni vet det. Det här ölet är en hyllning till Norrlands djupa skogar. Ett bocköl bryggt på klart källarvatten, pilsner, malt. Och tre olika humlesorter. Magnum, pärl och spalter släkt. Inte så bra på tyska om det ska uttalas på tyska. Resultatet blir en kraftfull lager med balanserad bäska. För en djupare smakupplevelse. Sen har ni älgen där så ni vet att ölen är kall. Jag tror den börjar med det här för typ 5 och 7 år sedan kanske. Att den här kom till burken. Ni vet. När ölen är kall. Då kan ni dricka en norrländsk öl. När älgen är blå. Då kan ni dricka en riktigt kall öl. Men tack så mycket för att ni har tittat på den här videon. Ha det bra. Hej då.